vi har kallat till den här presskonferensen för att under gårdagskvällen så började florera ett rykte om att Stora skulle lämna föreningen och hade sagt upp sig. Var det ett svårt beslut? Alltid ett svårt beslut. Jag har ett kontrakt och jag måste berätta för min arbetsgivare att jag inte tänkt att fullfölja den. Så det är klart det är en svår beslut. När HIF landade här på Ängelholms flygplats idag var det sista resan inte bara för Andreas Jakobsson, Andreas Dahl och Hans Eklund utan även för huvudtränaren Stuart Baxter. Han lämnar nu laget med omedelbar verkan och så här motiverar han sitt beslut. Den känsla som växer, den frustration kanske som växer. Och sen är det så att man måste försöka välja en tid vad man känner är rätt nu. Om jag valde rätt tid eller fel tid, så vet jag inte. Det som är synd naturligtvis är ju att där börjar finnas en stabilitet och en möjlighet till det, så får vi naturligtvis på sitt sätt börja om. Stuart Baxter ger bara svävande förklaringar till varför han nu lämnar laget. Han går inte in på detaljer. Han vet heller inte, eller åtminstone säger han så, vad nästa klubbadress blir. Börjar spela schack eller någonting, tror jag. Nej, jag ska upp på semester med min familj och sen efter det ska jag se vad som händer. Hade du det på känn att han skulle lämna? Nej, det hade jag inte. Så det var en överraskning för mig och för hela andra laget också. Vad sa han till er idag? Nej, han bara berättade att han har sagt upp sig och att vill vi inte gå in på exakta detaljer, men att så är läget och som sagt, vi får respektera hans beslut som han har tagit. Då. Ja, det känns som det har inte sunkit in nu. Han är en fantastiskt bra tränare och det känns inte bra att han slutar, men sån är fotboll och vi måste bara hålla framåt och få en ny tränare som och hoppas på en bra tränare. Det är klart att vi från och med igår så börjar vi naturligtvis accelerera, eller vi kan säga från idag, att hitta alternativ. Vet du några namn redan nu? Ja, det finns väl alltid vissa namn i bakhuvudet på, men det är ju nu naturligtvis Bosse Nilsson och fotbollsutskottet som får komma i första hand upp med de alternativen som kan bli aktuella och som sen kan gå in och börja diskuteras.